Men ta åh dig klära, Hasse. Det är ju görgött här. Det är inget att skämmas för. Alltså, tar du inte åh dig så får du aldrig någon färg. Har du tänkt att bada i vassen hela rätta året också, eller? Vad jävla sköt då. Jag tar mig då. Hasse! Jag som trodde att klubben låg i Stockholm.